välkomna till K-special. Om man säger Roy Andersson-stämning, då vet nog de flesta vad man talar om. I alla fall om man har sett någon av hans många reklamfilmer. Men det är som långfilmsregissör Roy Andersson är mest berömd. Han var bara 27 när han gjorde braksuccé med filmen En kärlekshistoria. Men nästa film, Giljap, skulle bli en av den svenska filmhistoriens mest omskrivna fiaskon. Det skulle dröja 25 år, men det blev comeback, och då i stor stil. Sånger från andra våningen fick bland annat juryns specialpris i Cannes. Vad är det som driver honom? Ja, i kvällens film får vi träffa Roy Andersson. Och vi visste, jag fick reda på att det var helt enkelt i salu. Och då var det precis det som jag önskade. Alltså en studio, ett hus som samtidigt var till salu. Inte hyra, bara äga. Såg ut, det var liksom, ja, det var eländigt. Det var liksom så långt ifrån som det ser ut nu som man kan tänka sig. I alla fall då fick jag ett erbjudande från en reklambyrå om en reklamfilm för cider. Och då var vi inne i en hörna medan vi höll på och byggde om. För det var en liten begränsad scen med väldigt lite scenografi. Sen andra filmen, när vi liksom mera utnyttjade rymden i lokalen. Det var en film för Estrella, Jordnötter. Det kan man säga, det var den första egentliga studiofilmen i den här lokalen. Estrella. Braccia numero. Vad betyder siffrorna? Det är datumstämpeln. För att man ska veta att den är färska. Stranitica att de får tickets. Stranitica de pinuccia. De är ju färska. Ja, just det. Ja, alltså det, jag skulle vilja säga så här att det, den här studion, den får man väl jämföra på något sätt. Även om det är ett hus, en studio som är ett stenhus på som sagt var Östermalm. Så ser jag det mera som ett redskap. Ungefär som att om du är tävlingscyklist så du vill ha en egen cykel som du känner till varenda detalj. Du vill inte ha den ägd ihop med några andra. Eller om du är målare, konstnär och målar tavlor så vill du ha dina färger och din ateljé. Du vill ha det i fred alltså. Jag skrev kontrakt på kärlekshistoria när jag var 25. Och filmen hade premiär och det hade precis fyllt 27. Och så blev det denna enorma framgången, denna enorma uppmärksamhet. Och det kan jag nog säga att jag var nog inte mogen den uppmärksamheten och den framgången. Så jag fick liksom en så här retroaktivt straff efteråt. För att jag fick den enorma framgången så fick jag en jävla bakslag precis efteråt. Då kände jag, nej, stopp. Efter då, på sommaren där, då åkte Roy upp och skulle vila upp och skriva någonting, en idé som vi hade diskuterat, upp till Dalarna då, Tällberg. Och där, ja, det kan ju han själv berätta om hur han mådde då, men
ganska taskigt tror jag faktiskt. Och tyckte nog att det här med film, det var lagom då. Så att han till och med diskuterade att bli bartender. Att jag flyttade till Dalarna, det var för att jag tvivlade på om jag överhuvudtaget skulle göra mer film eller orka göra mer film. Jag åkte till Dalarna för att försöka komma underfund med vad jag ville göra, va? Det var ju inte därför att man var så himla intresserad av reklam som man kom in i det, utan det var ju mer som att det var den möjlighet man hade att jobba under någorlunda bra omständigheter när man gjorde film då. Och då var det kul med reklamfilm för en, därför att man gjorde det här. Och sen kunde man gå på bio och så se vad man hade gjort med en publik. Det var en man som går ut och tittar på sin... Det han har lastat på taket, så kommer en lastbil köra av dörren. Det var en väldigt viktig film den där. Därför att man får se det som sker. Det är inte klippt den här olyckan, utan att det var väldigt viktigt då att man såg själva det unika ögonblicket. Man är inte sån där person, Roy är inte sån person som gör vad som helst bara för att få in pengar. Men ibland måste man ju göra ett jobb. Jag har varit med på reklamfilmer som gjorts här som är liksom mer konventionella. Liksom. Skulle den visas i ett reklamfilmsblock så det är ingen som skulle tänka att det är Roys film. Och då var när jag står här framför spegeln. Everybody's got a hungry heart. Och så står jag dutta med den här acne, no acne liksom. Och redan då, på den tiden så gjorde faktiskt Roy åkningar. Men inga klipp. Så att det var väldigt så här, och så var det tagen i en spegel. Så att han åkte sakta in och jag hade enormt strikta förhållningsregler var jag. Så efter jag hade sjungit där och duttat på min grej så skulle jag vända mig om på mors, min mamma. Och sen på vägen ut så skulle jag slå till pappan och så skulle jag i dörren säga ciao liksom. Och det var så här, centimeter handlar om verkligen. Så det var väl en 45 tagningar. Att det var innan sommarsemester. Och då vi har gjort ganska många filmer som funkade rätt bra. Och då gjorde vi en film för Sockerbolaget som var så där. Och det här var omtagningen, för första hade det inte blivit bra. Så då tog man in lite så här, lite billigare. Vi var gratis då och skulle jobba och förstå och hjälpa till. Och då byggde vi om det hela ljuset om och det historien också blev annorlunda. Tagning efter tagning efter tagning. Little tiny pills. Försök på bensinstation. Och den filmen också vann en guldlejon. Just den Sockerbolaget filmen. No, listen, artificial sweetness. Little tiny pills. To put in your coffee, to make it sweet. Är det en sån där konstgjort sötningsmedel de menar? Sötningsmedel? Det har vi inte, tyvärr. Har du min sånt ner på bensinstation? Försök på bensinstation! Jag fick en jävla skjuts av det umgänget med den en 10 år yngre generation som jobbade här med att hjälpa och bygga om studion. Och med hjälp av dem och plus min egen olust med realismen och plus mina egna naturligtvis funderingar och eget nosande på något annat än realismen eller naturalismen, så fann vi eller jag ihop med de andra, vi fann en slags stiliserings estetik, stiliserad, ett stiliserat filmspråk. No foto, signore. Så finns det en gängse bild av Roy, det är att en tagning och vidvinkel och så rutigt golv som kom 85 då, och vitsminkade människor och det är också Roy. Ma che fate? Ma quanto tempo stanno qua? Da molto tempo. Bisogna fare. Tra åt helvete. Oh.
Och så fort när vi klipper in så där, då styr vi ju hela tiden människans sätt att se en film. Och när vi då styr det, när människan ska se nästa bild, så måste människan registrera och tänka, vad är det här nu? Vad är jag nu? Och där tycker jag då att man förlorar tid. Man styr ju och man stör egentligen upplevelsen. Närbilden, den har sin begränsning, för att den kan ju inte vara så särskilt komplex. För det är för lite ingredienser, det är för lite stoff i en närbild för att den ska kunna bli komplex. Däremot en vid bild, då kan du få in så mycket saker, alltså många dimensioner. Jag tycker om att berätta en story. Jag är inte emot att berätta stories, men jag vill ha någonting som stör tråden eller storyn samtidigt. Alltså jag vill att det ska vara många energier i en bild. Det ska pågå någonting i bakgrunden, det ska vara fascinerande där, och det ska vara så att åskådaren, han är nästan lite stressad över att han inte hinner ta allt i bilden. Då är den komplex, menar jag. Om åskådaren lätt tar bilden och säger, aha, det handlar om det här, och så inget mer, då är den inte komplex. Jag vill ha den komplexa bilden. Jag vill att åskådaren ska vara stressad över att inte hinna med och se allt på en gång. Jag vill att åskådaren ska återvända och se filmen en gång till. Precis som en riktigt bra målning kan du gå tillbaka och titta på hur många gånger som helst. För de är ju oftast väldigt komplexa. Nummer 4. Högre! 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 Det var... Och så vädret. Södra Götaland och västkustområdet får imorgon övervägande mulet väder med regn. Han kom fram till efter många, många år att den 16-linsen på 35-kameran är för honom det absolut sannaste uttrycket. Och det är det sannaste uttrycket han jagar. Kämpade som fan med det och försöker och hitta en lösning med vidvinkeln. Att få den ändå kännas som om det är nästan som en lång brännvidd. Att människorna kom nära. Vi hittade väldigt fina avstånd till vidvinkeln med förgrundspersonerna och bakgrunden. Vi hittade en fin balans där. Man är där. Du kan filma en hel bild med en annan lins. Vi säger med en tätare glugg. Och du får inte alls samma effekt att du är där. Men just när det är vidvinkel, då är man där. Kort sagt, det kändes ungefär som att alla pusselbitar föll på plats 1985 med den här filmen. Varför ska vi bråsa om varandra? Finns det en scen i den filmen, det är en läkarscen alltså, som är, det är en läkare som tar emot pengar för att kunna göra sin insats. Det är en gråtande mamma som kommer in där, en gråtande barn, och väldigt dramatiskt. Och då det låg på något sätt i tiden det där. Dels blev ljuset annorlunda än tidigare filmer, det var väldigt mjukt ljus. Och sen så mörkar vi alltid väggarna upp till, vi maskade det. Sen också färgvalet. Många säger att filmerna känns gråa så där, men det är väldigt mycket färg. Det är orange, rött, grönt, men i alla färger så finns det lite svart alltså, som gör att färgerna blir, känns lite smutsiga på något sätt. Och sen blandas det här med någon slags tidlös scenografi som är blandning 50-tal, 60-tal. Tidlöst är det. Men alla kände igen, fast inte att det min lägenhet ser så ut, utan att man kände att det är en lägenhet. Det är en soffa, det är en tv, det är en korridor. Och behövde inte tänka på något annat än bara vad den mänskliga situationen i det rummet är. Jag vill ha vänner. Många vänner. Och jag menar att när man ser rummet tydligt, och särskilt om det är lite skruvat också. Ja, jag vill ha roligt. Jag tycker mycket om att ha roligt.
då hjälper rummet till att så att säga bilda dig en uppfattning om vad den här människan är för människa. Jag vill ha en man. Det kan vara hur intressant läsning som helst, hur bra dialog som helst. Om det är placerat i ett fel rum, då dör den. Så det funkar inte. Det tappar trovärdighet. Och det kan vara så enkelt och så primitivt som ingen som märker om man läser den. Men om det är placerat den dialogen i ett rätt rum, då blir det direkt intressant för alla. Ja. Jag är mäklare. Det måste finnas såna också. Det måste det. Om du tittar på den här scenen. En man i ett badkar, det är mäklare i filmen Härliga jorden. Hur han sitter där. Det kan ju tyckas att man har bara varit i ett badrum och ställt kameran där. Boom. Och så ska det kännas. Vi ska känna den här mannens situation och hur han har det. Men vägen dit, det var ju att först fundera på stil av badrum. Ska det vara modernt eller ska det vara funkisinspirerat eller ska det vara inbyggt badkar eller ska det vara vanligt badkar? Armaturerna och hitta det. Och sen, vem ska sitta i badkaret då? Ja. Då låter han folk sätta sig i det här badkaret. Först kanske det är bara en lätt casting. Bilder. Sen kanske det är 10, 20 eller 30 eller 40 kvar som man sätter i badkaret. Det tar tid. Det går inte på en eftermiddag. För det är många filmteam, konventionella. Som, vi säger nu att jag skulle skriva en film och så lämnar in till en producent. Och en scen skulle vara en man i ett badkar. Då skulle han lägga inspelning, ja, 2 timmar på det. Maximalt alltså. 1 timme ljus, 1 timme inspelning. Roy är ute efter att göra något, någonting som är konst. Men vägen dit är för honom väldigt fysiskt. Det är mycket fysiskt arbete. Det är att ta på sig blåstället, gå ner till studiegolvet, på med skorna. Och vi brukar skämta ibland. Om man inte gör det här, då straffas det på en gång. Man får hybris, det här är så lätt. Och så filmar man någonting och det visar sig, nej, inte riktigt bra det. Omtagning. Och scenen börjar med att folk har kommit ut taxi eller bussar eller vad det är och är på väg in för att hinna med flyget. Genom de här gångerna, vi har 3 gånger här. Och där inne så ska de här enormt överdrivet lastade vagnarna stå också. Och så ska det vara helst då ett par. Men 2 på varje vagn. En drar och en skjuter på. Och de ska vara så tunga så att det går knappt. Ja, nu är ni alldeles fort. Men ni som är i export, ni är där borta, alla export, ni går för fort. Vilken missade bussen. Och ni kämpar lite dåligt också, tycker jag. Vi bygger nästan allt. Istället att försöka hitta någonting på plats. För att när man hittar någonting på plats som okej, det är ett rum med 2 fönster. Och där finns i manuset eller i visionen att det är 2 fönster. Men man vet att det 2 fönster kanske inte riktigt rätt proportion till varandra. Eller färgerna på väggarna är inte rätt. Och sen också att hur ska vi vänta ut det rätta ljuset. Som här i studio, det finns inte den typen av problemet. Utan att vi bygger, och det är lite speciellt eftersom vi har ingen scenograf utan vi själva jobbar med scenografi också. Att det som är speciellt är att vi oftast bygger genom kamera. Alltså vi tar fram kamera och sätter upp grundpelare i scenografin och prövar fram den tills vi kan få det rummet som är överens med den visionen. Och just de små saker som försöker
man visar, för det är det som är fascinerande. Och då känner man också när man bygger det, och då ibland man tänker att herregud, att i den situation som är egentligen helt vardagligt, alltså riktigt bagatell, jobbar vi flera veckor för att bygga någonting till det. Så känner jag, är det alltså själva byggandet eller den sandlåda känsla som en barn igen att bygga, är det den som inspirerar oss, eller verkligen har vi den kraft att vi vill visa att hur viktigt den bagatellen är. Jag har varit med i någon reklamfilm, någon scen i en reklamfilm som vi har spelat in fyra gånger kanske. En liten scen. Och han märker ju att medarbetarna inte tycker han är knäpp i negativ bemärkelse, utan att, ja visst, det kan bli bättre, säger de. Det här ska bli bra och alla måste jobba till det blir bra. Det får man se till att man får de möjligheterna. Och bättre blev det. Men sen kan ju någon annan säga, ja, vad tjänar det till det här? Filmat en scen då, vi ser i snitt 60 tagningar per gång, gånger 4, 240 gånger. Då nämner alltid Roy så här att Chaplin, han tog många tagningar han. Så det är att det är högt i tak, att man sätter resultatet i första rummet. Man kanske inte sätter arbetsvillkoren eller omständigheterna man jobbar i första rummet för de som är med här. Men man sätter definitivt filmen i första rummet. Men när vi gick in i långfilmprocessen, efter första året som också hade samma tempo, alltså var så normal arbetstid. Men då kände man att man hinner inte, och då jobbade man nästan hur mycket som helst. Alltså. En rytm på det här, som var ungefär så här. Oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Var det så? Oj, oj, oj! Det var alltså tre gånger, och sen... Så jag blev faktiskt tvungen att smitta in på Grand Hotel och ta en grogg. Ja, jag behövde det. Tre stycken om jag ska vara ärlig. Och man vet aldrig om man är ledig en helg eller inte. Man kanske ska göra tester. Och Roy testar oerhört mycket. Testar sig fram hur han vill ha det. Vilket jag tycker suveränt sätt att jobba på. Men när man då får familj så är det svårt att kombinera. Eftersom många av besluten kanske kommer sent på kvällen. Ja. Det är ju, skulle jag nog vilja säga, att det blir konsekvensen. Och så, det är därför inte man kanske gör så många filmer heller under ett liv. Eller, det skulle inte vara lätt att hålla på så jämnt. En sången från andra våningen tog 3,5 år i effektiv tid. Som tur var så hade jag ganska många unga människor runt omkring mig som inte hade så här familjer med, ja du vet, med allt vad det innebär. Ja, Stefan, nu ska vi spela lite flöjt här. Det var så jävla märkligt. Det var så förbannat märkvärdigt det här. Ja, vi tar det då. Det kan aldrig bli lika bra som förut, men vi försöker. Mm. Det är så jävla tråkigt här. Nej, det är bara... Okej, ta ni kameran. Går och flyttar där och musik. Thank you.
här var nog absolut bäst att ta fram. Om det blir för stökigt i böket och han känner att som det här är hans, han har skapat det här, han har byggt upp det här. Det här är hans kungarike. Och om han känner någon inte plats, liksom det blir fel irritationer, det kan vi alla känna. Så låter han saker och ting ha sin gilla gång. Och till slut någonstans när någon gör någonting, kan vara att käka extra mycket ost på en macka. Det kan vara ta lite för mycket kaffe eller komma för sent en gång. Vi kan glömma någonting viktigt i någonstans. Det kan vara någon bagatell. Det kan vara tagit sista toapapper på toan utan att... Då kan han helt plötsligt explodera. Och verkligen gå på hårt. Älskade, var det som sätter sig? Sätter sig! Vad är det med dig? Det lugnar dig ner. Älskar, var det som sätter sig? Lugn! Du kan väl åtminstone säga hej! Med farmor och mig och allting! Va? Se på brodin! Var det lugn? Han sitter väl där han sitter! Utan... Försök att sätta! Han sitter! Kanske att han inte orkar. Han kanske inte är intresserad. Jag kan inte förklara varför det är det. Det är liksom, där blir det privat. När han står... Alltså kampen gentemot den sociala förändringen och den kampen ute i samhället, där är han absolut inte rädd. Inte en sekund. Det blir en stoppat projekt på det. Det är sant. Men det var alldeles dödstyst efter visningen och någon reste sig med hög spänd röst och säger någonting. Nej, vad är det här? Och... Fullständigt upprörda och tyckte den hela en spekulation, en konspirationsteori som de absolut inte accepterar. De vill inte den filmen. Den filmen blir stoppad. Det fanns inget färdigt manus för filmen, utan det var lite lösryckt då. Men jag tror att som första scen så tog vi en scen när Claes-Gösta Olsson, som han heter, skådespelaren, han kommer ut från en mottagning. Och han går där och jag tror spiken då, Roy Sluss, säger att det är inte roligt att få veta att man har blivit smittad, tror jag, eller någonting sånt, säger du. Det är inte roligt och få veta att man har fått en sjukdom som inte går att bota. Den kallas för AIDS. Och en helt ny sjukdom. Men Socialstyrelsen i alla fall kom till studio och ville ha en film som skapar debatt under problematiken som ska visas i gymnasiet och på värnpliktiga. Vi var bland annat på Karolinskas datacentral och ja, vi fördjupade oss i virusforskningens historia. Och det tog, jag tror jag la ner 7-8 månader på det. Så jag liksom la allt filmande åt sidan, alltså det är man ska säga hänsynslöst mot både mig själv och den här verksamheten. Ungefär som att jag kände att man skulle kunna nå någon slags sanning om AIDS och HIV-viruset och den här så kallade nya sjukdomen och det nya viruset. Det var inte så att uppdragsgivarna tänkte sig att vi skulle forska så mycket i bakgrunden, men jag tyckte ju att det var ganska viktigt ändå att få ett visst hum om hur det skulle kunna ha uppstått, för det. Alla sa ju att det var något nytt. Vi frågade oss här när vi forskade på det här. Var kommer AIDS ifrån? Och alla sa så här, det finns en apa som heter... Saurophithecus aethiops. Ja, det är det. Den gröna markatten. Synen var att någon hade överfört den i Zaires djungler. Och... Från Afrika. Det var så mycket som inte stämde i det här. Det är ju väldigt förvånande att liksom homosexuella män i USA och ortsbefolkningen i Uganda är drabbade av samma grej, va? Det är inte så jäkla lätt att fatta, tycker jag. För frekvensen AIDS var ju ofantligt mycket. Högsta landet som hade AIDS, det var USA.
bevisligen fall som var dokumenterade. Sen antog man att Afrika hade så mycket. Men 70-talet, då hade det varit stort i Zaire, då borde vi ha sett det. Och apan kommer närmare och närmare. Och just när apan kommer alldeles in till negern, då hugger negern tag i apan. Lyckna! Och tar den i famnen. Och apan försöker att komma loss. Och hugger blixtsnabbt sina illasta tänder i negerns arm. Aj, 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 aj. Och då bestämde vi att vi kan inte med ren samvete göra ett film som kan användas som propaganda till en falsk påstående. På så vis kan viruset ha kommit in i människan. För synen var så här att det hade funnits haitiska gästarbetare i Zaire på något FN-uppdrag eller någonting som hade fått smitta med sig till Haiti. Och därifrån så hade den kommit till USA. Vi träffade ju många människor som hade levt i Zaire hösten 86. Så läkare, missionärer, sjuksköterskor. Det var många svenska läkare, missionärer som hade varit där nere i Zaire som kommit tillbaka till Sverige och få höra i Sverige att det finns någonting som heter AIDS. Du vet att det kan ju uppstå vad som helst där nere i värmen och fukten. Helt riktigt, Olle. Ja visst. Det finns en hel del virus och bakterier i... I hela världen, det mest använt försöksdjur var just den gröna markatten. Bland annat flera hundratals i Solna som de forskade på. Plus ett många militärprojekt både i USA och i Ryssland som sysslat med att hitta en ny bakteriska vapen som bryter ner fiendens immunförsvar. Och där har vi fått en protokoll från senaten eller kongressen, amerikanska kongressen, som Pentagon krävde $10 miljoner för en forskning just i en sån projekt som tillverkar en virus som bryter ner fiendens immunförsvar, och det var 1970, och de har fått den $10 miljoner. Man har manipulerat, man har forskat och blandat och mixtrat med virus utan att man har kunnat fatta konsekvenserna. Så långt som i 70-talet i svenska mentalsjukhus till exempel. Och det är en av absolut hemskaste, just att forskade på karies. Och då var två grupper och båda fick äta så mycket cola som möjligt. Den ena gruppen var tvingad att borsta tänderna, den andra fick inte att borsta tänderna. Så väntade och de enorma smärta som barnen fick den. Så att hur snabbt går att förstöra tänderna. Det är nämligen så att på Brooklyn ligger ett mycket bekant sjukhus som heter Memorial Hospital. Och på det här sjukhuset på 60-talet så bedrevs en ganska cynisk experimentverksamhet på förståndshandikappade. Jag vet inte om det bara var barn eller ungdomar. Jag tror det var alla åldrar. Man, vid den här tiden så trodde man att cancer, att det var smittsamt. Alltså att man cancerceller kunde smitta. Och man gjorde fruktansvärda försök. För här sprutar man in cancerceller i en frisk person. Som visserligen då har Down syndrom, alltså hon är mongolid. Med mongolida ungdomarna. Blir utsatta för de här cyniska experimenten. Och scenen har gjorts därför att för att visa det vår civilisations cyniska och förljugna sida. Det är inte många som vill som känner till det här. Och framförallt är det ingen som vill sprida information att det har hänt, att det skett, för det är genant, det är skamligt. Det är hemskt, man tror inte att sånt kan hända i modern tid. Den scenen åtföljs här senare av en
samma verksamhet eller liknande verksamhet i Nazityskland då 20 år tidigare. Då är det liksom kultiverade läkare som gör sånt. Va? Så att, man får aldrig tro att bildning är en garanti för att man kan stoppa ondskan. Det hänger inte ihop alltså. På himmelen vandrar solstjärnor och måne och kastar sitt fagraste ljus. Man lärde ju sig, alltså, i Nürnbergrättegångarna 1946 så bestämdes det att man inte ska göra medicinska försök på fångar. Det var syftet med den scenen. Annars kan man förstå, vad är det här? Och sen också syftet också är att läkarna som har, man har ju en ed om man är läkare. Man ska förlänga liv, va? Men de här naziläkarna, de jobbar ju tvärtom då, kort och gott. Och den här scenen i filmen med isblocken, det hände faktiskt också. Alltså det är inget påhitt då. Det som jag sa tidigare då, alltså 20 år tidigare, så pågick det här i ett grannland kan man säga, i Tyskland. Och det är, här gör de köldprover, alltså de ser hur länge en människa kan överleva i iskallt vatten. Det är ganska viktigt här att musiken spelar en ganska stor roll här, för att under den här scenen så sjunger Edvard Persson om svenska slott och herresäten. En slagdänga som var oerhört populär under 30-talet och 40-talet. Just när det här pågick. Och jagar och spelar sin sang och sin nolle. Allt medan baronens gemål plockar gräs. Och då rast på rashöna på Trollenäs. Och det här var då en sån scen som skulle liksom ändå få en att reflektera kring det. Vad som tog slut och vad som fortsatte. Och App fick vi läsa nu 87 att Appion hade en egen avdelning på ett fängelse. Man gjorde medicinska försök. Och det blir ju så att det var ganska vanligt med medicinska försök. Fick vi bland de amerikanska fängelser. Får du 30 år och någon säger så här, får jag spruta in en liten dos här, så får du bara 8 år, så jag tror det är många som väljer 8 år. Så att we are asking for volunteers only. Are there any volunteers? Det blev som en downer för oss alla här på studien efter det där. Det är lite grann som alltså man spelar fotboll och man kämpar och så får man inte spela matchen ut. Det är bara någon blåser pipa när det är 2 minuter kvar. Vi stänger av här nu. Vi spelar inte längre. Och då har alla gått på fullt och får inte fullfölja. Och Roy hade ju några till scener som han ville göra som var fantastiska. Som inte blev gjorda. Det var ju det. Det här är min bror. Brorsan. Härliga jorden. September månad gick, vi hade ingenting som var bra. Han är väl egentligen min enda riktiga vän, om man så säger. En annan filmare kanske hade bara filmat de här scenerna och godtagit dem och säga, ja men vi tar nästa scen istället, den blir bättre.
gått någon slags genväg, men för honom var det ju, det skulle bli som han hade tänkt sig. Ja, så vi filmade och ingenting som var bra. Vi filmade faktiskt 2 månader, nästan så att varannan dag testade vi. Och inte en enda scen som man var nöjd. Jag tror inte jag känner någon. Jag skulle sitta så här, 10 man tickar i löner och jobba och sen efter 30 dagar inte en scen. Då Roy var jättenervös på det hela och han var ganska arg också att jag drev in studio i det projektet. Men sen kom en scen, frisörsalongen, och där kände man att så är det. Så ska det se ut. Livet är... Det är bra kort ändå. Va? Det går fort på något vis. Jo. I och med att det här samtidigt är en kommersiell verksamhet då, som allting annat som drivs här. Så blir det extra intressant då, därför att man måste förhålla sig till en omgivande praktisk verklighet. Man måste betala hyran, man måste äta. Det är inte bra att lämna ifrån sig material som är dåligt och som man inte själv tycker till och med är dåligt. Och så lämnar man det för att det finns inte mer tid eller inte mer pengar. Jag tycker inte man ska göra det. Man ska se till att få mer tid i så fall och mer pengar. Det är en del av jobbet. Och se till att det blir så bra du kan. Men å andra sidan så är det en attityd som är så jävla omodern. Idag jobbar ju alla bara, nästan allt medialt idag. Det är ju så jävla stressat gjort. Med små resurser, tidsbrist, dåligt tålamod, lathet, inkompetens. Det är ju mycket sällan man får se något genomarbetat. Väldigt, väldigt sällan. Men å andra sidan blir man så jävla glad när man får se det. Det här är min bil. Jag är mycket nöjd med den. Jag tycker den är bra. Och det intressanta är med Roys film att en sån enkel sak att någon säger det här är min bil, att det kan få en politisk laddning. För det är ingen som säger krossa samhället eller vända upp och ner på... Nej, han säger, det här är min bil, säger han kort och gott. Och att det här är min bil, de få orden skapar någonting, en slags ifrågasättande av en persons livsstil. Det är att komma på det tycker jag är fantastiskt. Alltså. Det här är min mor. Jag är mycket fäst vid henne. Det ska du veta, lilla mamma! Jag har alltid lidit. Jag har inte bara lidit av det, men jag har lidit mycket, tycker jag, man kan säga. Så här, lidit och lidit, men i alla fall tagit illa vid mig. Berörts av övergrepp, historiska övergrepp. Det kan vara mot indianer eller mot... Under spanska conquistadorernas framfart i Amerika eller... Nazityskland är, i och med att jag är 40-talist, så att jag till och med levde mitt första år under tiden nazismen hade makten i Tyskland och i Europa. Jag upplevde att det som skedde i Nazityskland, det hade naturligtvis... Och det ville man också, försökte man. Man försökte liksom göra det i hemlighet, i smyg. Ingen skulle se eller märka vad man höll på med. Men tanken med det här, att han tittar in i kameran där, det är ju det att kameran representerar ett minne eller en historien som trots allt i långa loppet ser vad du har gjort. Alltså du kommer inte undan. Kameran är minnet, historien.
som ställer dig till svars liksom. Och den här personen som står där och tittar i kameran, han känner obehaget över att historien tittar på honom. Det är inte kameran i första hand som han vänder sig mot, utan han vänder sig mot historien. Och historien registrerar hans passivitet i den här utrotningsscenen. Och han är generad och besvärad över att han blir så att säga noterad. Det finns inga tyska uniformer där i den scenen, men man känner det är en förintelsescen. Några ska gasas ihjäl här. Och sen de här klåparna då som ska göra jobbet, de är ju någonstans komiska, va? På med den här gaslangen, läcka och stopp och allt det där. Och den gjordes 1990, filmade vi den. Och det var ingen i världen som fattade att det där skulle hända i Jugoslavien några år senare, va? Samma sak. Inte med gas kanske, men ställ upp dem, vill jag skjut ner dem. Och folk skulle också titta på. Sen när filmen gick upp då så det blev helt dödstyst, kan man säga. Om man snackar att det hade blivit lite turbulens eller lite så här kring någonting har hänt. Så här blev det helt tyst liksom. Intressant, men däremot är väldigt intressant när han upptäcker någonting som han tycker att det är orättvist. Och det kan vara verkligen från en tanke som är orättvist behandlad till en juridisk process mot någon myndighet eller att överhuvudtaget när någon som inte står för den som är sant, då får han mycket energi och än så länge har han aldrig gett upp i en sån process. I och med att det blev den reaktionen, då var det plötsligt så att institutet inte ville, och Göteborgs finns att ingen ville betala för det här arbetet. Och där kan man säga att det tog sedan 5 år att reda upp det där vi fick våra pengar alltså. Är det några motgångar egentligen? Jag tycker man får lära sig, man får inte se saker och ting när det går emot, om det inte blir som man vill eller som man tänker sig. Man behöver inte se det som en motgång, utan man kan se det som ett utvecklingssteg. Alltså vi har gjort en bok, eller vi var redaktörer till en bok som heter Lyckad nedfrysning av Fair Moro. Och det delades ut till skolungdomar i Stockholms län i 9:e klass. Och det var en fantastisk projekt. Vi samlade material under 9 månader och sen satte ihop på samma sätt som man kanske kan tänka på när man gör en film. Syftet med boken var att skapa mer förstahandssökande till vårdskolorna i landstinget. Man har sett under flera år att vårdgymnasierna blev mer och mer andra och tredjehands val. Då fick ju vi ansvaret för den här kampanjen. Och sen hur man utformar den, hur det tas uttryck, en film eller en broschyr. Och först hade vi tänkt en broschyr och sen blir det en växte broschyren till en bok och så blir det en tjockare bok än man har tänkt och så vidare. Det är liksom en underordnat. Vi hade ansvar för att göra någon lyckad kampanj. Så då känner man att det här är väldigt viktigt, för att då ser man att på 2000-talet då så skulle det vara brist på, och det är det ju idag. Det är en enorm brist. Så då startade landstinget en stor kampanj som skulle vara på x antal miljoner, där man skulle göra en bok och man skulle göra en stor reklamkampanj, stora annonser i tunnelbana och på stan. Och det skulle göras en reklamfilm med mera. Och den delades ut under 2 år, det var 1992 och 1993.
Och då delades alltså ut till 20 000 elever. Och det visade ju sig att det... Alla tyckte ju liksom att det där förståeligt inte de på. Det var svåra texter och det var texter ur Bibeln och mycket existentiella, filosofiska texter. Jag menar, de flesta människor frågar sig alltid liksom, varför finns jag? Varför är jag här? Och varför är jag på just den här planeten? Och vad ska jag göra med mitt liv? Så Roy Andersson, Kalle Boman och Istvan Borbas var så att säga, den redaktionella gruppen som tog fram alla texter. Man ville skapa en sorts bibel egentligen. Där man samlade för ungdomar de viktigaste existentiella och filosofiska texterna. Och kombinerade det med världsklass bästa bilderna som har tagits i fotohistorien. Vi tänkte liksom lite att vi måste gå djupare och jobba mer långsiktigt. Att skapa en slags bildningsnivå. Som även höjde statusen inom den här sektorn. För att på 60-talet, 70-talet, början av 70-talet, så var ju vårdyrkena, det var ju högstatusyrken. Och det hade ändrats då under en 10-15 års period till att bli lågstatus. Och vi ville liksom då intellektualisera den verksamheten eller den sektorn. Det fanns en vision att det här skulle ges ut till alla ungdomar i hela Sverige. Och om man ville göra någonting för att verkligen stoppa våld och rasism så skulle det här, och det kämpade jag under många, många år för att få att det här skulle ges ut i hela Sverige till alla nior i hela Sverige. Och menar man någonting med att så skulle det kanske kosta 500 000 per år. Och menar man någonting med den politiken att stoppa rasism och främlingsfientlighet och intolerans överhuvudtaget människor emellan, då skulle man verkligen gett ut den här. Här alltså finns en chans, här fanns en chans att introducera det bästa i fotohistorien för unga människor. Plus de här då klassiska texterna om existensen och humanismen och allt vad det, alla andra frågor. Denna bok, den är då... Det känns absurt, tycker jag. 10 år efteråt så ska vi sitta här och liksom försvara boken. Jag tycker det är fruktansvärt. Hela kultur... Eliten skulle ha rest mangrant och försvarat boken. Det kostar en skollunch för att varje elev ska få den här. Ingen reagerar. I hela kultureliten i Sverige har man inte skäl att vara pessimistisk. Jag har väldiga skäl att vara pessimistisk på den här punkten. Alltså, jag är fruktansvärt pessimistisk när det gäller... Som Roy är den han är så är det ju alltid människor som kanske ifrågasätter eller han hamnar i ideologiska disputer. Och där är han ju inte, där är han ju aldrig rädd att gå i svaromål så att säga. Det är jag inte ett dugg rädd för. Jag har varit i konflikt, juridiska konflikter med landstinget. Stockholms läns landsting. Med 30 000 anställda. Det är ett jätteföretag. Jag har varit i konflikt med Filminstitutet. Och folk har sagt så här, hur vågar du att du gör det? Du får aldrig göra mer film om du går till domstol med dem. Det visar sig vara helt fel. Som konstnär så måste man alltid göra något som är emot makthavaren. Och den politiska makten, ekonomiska makten. Man måste det. För varför ska man göra någonting som är för dem för? Och det kan ju vara så att man tycker någonting är fel eller orättvist. Alltså det är ett motstånd nog. Det ger
Det ger drivkraft. Självklart. Jag har aldrig förnekat att mitt sociala arv är min största inspirationskälla. Alltså en slags underlägsenhetsperspektiv gentemot det besuttna, det borgerliga, det besuttna. Att den positionen har varit väldigt energigivande för mig. Att besegra den. Det är finare blommor nu. Vill du bli firma av vårnet upp? Nej, inte Mikael där, utan bara när han säger ask, han har sagt aska. Hela min firma har vårnet upp. Det är bara aska. Och en son som har blivit tokig. Förtvivlad. Förtvivlad. Vem är inte det? Jag har försökt sälja min villa nu i 4 år. Det går inte. Ja, jag kommer att förlora 200 000, minst. Sånt är tråkigt. Tråkigt? Det är mycket tråkigt. Jag har sagt så här, jag skojar med Ystrand bland fotografen så här att om vi blir trötta, ju gladare blir makten. Alltså, då blir makten jätteglad om de känner att ja, vad skönt, nu lägger de av, de orkar inte längre. Det var bara det vi sa. Men ju noggrannare och uthålligare vi är, ju räddare blir makten. Och det är precis det vi ska hela tiden skaka makten. De ska vara jätterädda för oss alltså. Yeah.